Men om vi börjar med Pride-flaggan. Ja. Där hade Svenska Dagbladet hade en bild på en flagga. Ja, det var en annons ifrån försvaret. Det är andra gången som försvaret har helsidesannonser i de stora dagstidningarna med Pride-flaggan. Mm. De har haft det tidigare. En flagga värd att försvara var det väl en tid sedan. Och nu hade man då gjort en Pride-flagga i pansar som var då någon sorts symbol för försvaret. Nej, vi kanske kan lägga på både den här förra, en flagga värd att försvara, och även den här pansarflaggan. Ja. Och, det... och vår överbefälhavare sin vana trogen deltog i det här Pride-marschen, i det här jippot, med en massa militärer. Jag vill inte ha några synpunkter på det. Jag menar, jag tycker man ska vara liberal och sådär. Men det kan vi återkomma till. Men